Vi ska läsa Guds ord, Herrens tilltal till församlingen i Smyrna. Vi ska be innan vi läser. Fader, Herre, jag ber för att det här ordet ska få bli till stor välsignelse för människorna här. Jag tackar dig för att du ska hjälpa mig att förkunna ditt ord såsom jag ska förkunna ditt ord. Hjälp mig, Herre, att uh, förkunna på rätt sätt. Välsigna oss alla. Låt oss kunna få lyssna, lyssnande och höra, hörande, ditt ord. Öppna våra andliga ögon så att vi förstår. Och väck oss till liv, Herre. Ditt ord ger oss kunskap, ditt ord ger oss liv och befrielse här Ditt ord är sanning. Sanningen gör oss fria. Jesu namn. Amen. Halleluja, prisat var det här Herrens heliga underbara namn. Jag måste berätta en sak för er innan vi, innan vi ska läsa det här ordet. Så vill jag berätta en sak som hände mig jag bodde på en plats, eh, på en annan plats innan. och Jag hade ett fint hus. ja ah, Det var så underbart fint hus det, som jag hade. Jag var så tacksam. Det låg på en höjd och jag såg flera mil. Det var fantastiskt. Jag gick ut på min veranda så kunde jag se jättelångt och det var jättefint. Och, men jag hade lån på det huset och sådär och, och för ungefär sju år sedan tror jag det var så fick jag började jag be, eller jag har ju bett eh, långt innan men sju år sedan ungefär så fick jag ett tilltal på, på natten i en dröm. Och eh, jag drömde om att jag var med min familj på en båt, en stor finlandsfärja. Och när jag var på den båten så var Precis båten på väg, den hade lämnat hamnen och jag var helt förtvivlad. Nej! sa jag! Vi måste av den här båten! Den här båten bär till fördärvet! Vi kommer att drunkna, den kommer att sjunka den här båten! sa jag. Och jag var alldeles förtvivlad för jag var på den här båten. Och... Men så helt plötsligt så stannade båten till och det var längst ute på skärgården. och När jag, när jag såg att Nej, vi går in här, det här är den sista hamnen vi måste av allihopa! Och jag samlade alla mina barn och jag tog dem och alla våra grejer så sprang vi ut och så kom vi ut. Och så kom jag långt ute där, Vi, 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 vi liksom längst ute i öarna där. precis det var som en hamn, det var som en nybyggarplats och det var massa folk som hade packat sina grejer, de var som nybyggare. De hade liksom dragit bort ifrån... De var som på en resa och jag kom dit och sa halleluja, prisat var det här Herrens namn och jag skulle ta in på ett hotell för jag måste bo någonstans så när jag, när, jag, när jag kommer till hotellet Ska jag betala så har jag inga pengar. Jag har inga pengar. Men, jag vände till min hustru och sa jag, men vad va, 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 va är pengarna? Min hustru, du... jag är inte så intresserad av pengar så jag har en tendens att liksom lämna det ansvaret till min hustru. Men. Jag vände mig till min hustru och sa Vad är min plånbok? Var är min, min, mina guld och silvermynt? sa jag. Nej men de lämnar jag på båten, sa hon. Och jag bara NEJ! Så tog jag alla mina barn, sprang snabbt in på båten och skulle hämta mina, mina pengar och då lämnade båten. Och i nästa ögonblick så har jag en ny scen i den här drömmen. Jag sitter vid en bar. Och jag ser folk som super, säger, de sitter och super, jag, jag tror jag drack whisky och hade en fet cigarr i min, i, i min hand. Och så ser jag en kvinna. En vacker sexuell, eller sensuell ska jag inte sexuell. <laughs> men ja, en vacker förförisk kvinna ser jag. Och jag blir brusad där och går iväg med denna kvinna. Vi går in i en hytt. Och nu ska du få höra. Och precis då, när hon kommer till mig och vi ska utöva en syndig sak så blir jag inlåst i en cell. Jag blir inlåst i en svart, mörk cell. Och jag vet, jag kommer aldrig att komma därifrån. Så vaknar jag och mitt hjärta pumpar och slår och jag säger Herre förbarmade förlåt mig Herre, åh oh, jag vill inte tillbaka till det där livet, åh oh, Jesus och så hör jag hur Herren talar, han säger du måste göra dig fri ifrån dina lån och du måste bli fri för jag fick uttydningen på drömmen då att den här båten stora skeppet, båten, Babylon Babylon beskrivs i Bibeln som en stor, ett stort skepp. Och det ska gå under. Och att vara beroende och att leva i Babylon, i världen, det vill säga i världen. och vara beroende av världen, att leva i världen. Och Att vara vän med världen. Det är skap med Gud. Och om man är det så kommer man liksom följa med hela det där och det kommer att sjunka. Va? Men när jag lämnade båten och kom ut till det så var jag liksom inte förberedd. Jag hade inte tänkt på saker och ting. Jag hade lämnat saker och ting till min hustru så att hon skulle ta hand om. Jag hade inte tagit, etyr, hade inte tagit ansvar som likt Adam i paradisets lustgård så liksom tog jag inte ansvar. Utan jag lät någon annan ta hand om det här och då blev det konstigt och, och Gud sa till mig, du måste bli självförsörjande och du måste ha koll på saker och ting. Så när du kommer i en situation så måste du ha förberett dig så att du har lite guld och silver så att du kan klara av dig. Guld och silver är inte bokstavligt nu utan det är bara, det står för någonting som man behöver för att klara sig. Och du vet det var så verkligt för mig den här drömmen så jag sålde hela mitt hus och allting och, och vi hade inte ens någonstans att bo. Vi sålde huset och, gjort det, jag sa, och när vi sålde huset så hade vi ingenstans att bo. Och det var just i den där tiden som, som det var så mycket invandrare flyktingar som kom så att det fanns ju inga bostäder någonstans. Och jag tänkte vad har jag gjort för något herre? Och Anna och jag satt där men det var ett levande för Anna, min hustru också, så vi satt och bad. Och när vi bad så, så talade Herren till min hustru och hon sa att det finns en lägenhet här men det var 400, nästan 400 människor före i kön om jag minns rätt. Men vi åkte dit och det var en nyrenoverad lägenhet. Vi åkte dit och vi bad. Och vi några nätter Så vi åkte dit, så så vi dit och la händerna på lägenheten och bad om nåd och barmhärtighet. Så. Ja, jag ska inte berätta allting för det är egentligen ett stort mirakel i sig va? Men, men poängen var att Gud i sin nåd lät oss få den här lägenheten även fast det var 400 människor. Gud satte oss så att vi fick den här lägenheten. Och Det var fantastiskt. Men vad vill jag säga med det här? Jo, det är att vill man följa Herren, om man vill följa Herren och inte ta del av denna världen och vandra i köttet och i synden så kommer det kosta dig. Du måste vara beredd på att följa. Och I den här situationen, när jag lämnade allting så med min familj... Jag, var helt, jag, var helt för, alltså jag visste inte om var, var vi skulle bo. Vi, kanske skulle, vi, vi fick ingen bostad någonstans. Och till saken... Ja, jag, måste, jag måste gå igenom Till saken hör att vid den tiden så hade jag haft... För länge, eh, eh, jag hade bott i det där huset innan jag sålde det, så att säga. Det hade jag renoverat. Och de som renoverade gjorde det på ett dåligt sätt. Så att det blev lite skador efteråt. Så när vi sålde huset så, så blev de andra... Eh, eh, ja, det, det hamnade helt enkelt i en twist. Jag hamnade i en twist med, med den här ja, som hade köpt huset av mig och jag sa att ja, självklart, självklart ska jag betala det som behövs. Så det var 80 000 kronor tror jag som det var, handlade om. Och när vi skulle gå, I och med att de hade liksom, det blev en tvist... Eh, de hade gått till, till, till det här direkt. och de, Man måste gå igenom de här rättsliga grejerna på en gång. och man måste ha ett möte. Men då var jag sjuk i min diabetes. Och jag skriver till, till, till domstolen och säger jag kan inte komma för jag är så dålig, jag ligger till sängst här. Och så vidare. Men det, det fungerar inte så. där så att Om man inte kommer när man är kallad av domstolen så blir det något, så, så får man en, en, en trekodsdom. Man får en, en, en prick eller nåt sånt där. Och man har det, och det, finns, det fick ju min hustru också. Men vi betalade allting på en gång, Buff. rakt av, så precis som man ska göra som en kristen, man gör rätt för sig, man håller inte på med, med några fuffens grejer. Men till saken är att vi fick den här pricken, den här trekodsdomen. Aj, aj, aj. Och när vi skulle då, när vi hade sålt huset, eh, vårat hus, så hade vi den här trekodsdomen på oss, så vi kunde, inte få, vi kunde inte få någon lägenhet för vi hade ju sån här trekodsdom. Och jag ringde upp och kollade, alla det. Vi, vi sökte ju på många ställen, vi gick och bad för det här stället som, som vi bor på nu idag. Men, men liksom alla andra sa nej, det här går inte, nej men ni är ju såna här prickar. Och, och då var man ju, fick man ju panik, vad ska vi göra, ska vi hamna på gatan här? Alltså? Alltså utan hem, hemlösa. Och då förstår du så, så Så var det så fantastiskt att då var det en annan lägenhet som också, vi kollade på två lägenheter. Men vi, den lägenheten som vi bor här nu som vi gick och bad för, den tittade jag aldrig på utan det var en annan större lägenhet på ett annat ställe där vi bor. I samma hus så att säga. Och när vi kom dit och tittade på det där så sa så sa, så sa de, ja ah, det är ju massa som stod och före va? men det var inte något fint och vi gillade det inte. Och så sa jag så här, har du inte någon annan lägenhet? Jag, jag har precis sålt mitt hus och är beredd att ta, ett, sticka, ta emot den på en gång här nu utan väntetid eller någonting. För det har en privat värld och privata världar gör det liksom lite, lite annorlunda. E, så och då säger den här kvinnan, jo jag har en till lägenhet det här men den är precis nyrenoverad här och, och det är, den är ju smutsig och det är massa byggdamm och allting. Ja, men jag så jag tittar gärna på den nu och jag tar den. Och då gick vi och tittade på den där och den var ju perfekt liksom. Och det var ju så fint och så när vi kom in då när jag tittade på det så hade, hade de gjort ett stort hjärta. Ett stort hjärta i damm i byggdammet som, som det första vi såg. Jag tänkte fader och det här är din vilja. Men nu var det så här att jag har levt i tro. Jag har inte jobbat och fått en lön på 15 år. Det här säger jag nu för Jag har levt i tro i 15 år. Det vill säga att Det Jag får inte någon lön, utan jag, jag, jag ber till Herren om att Herren ska välsigna mig. Och så kommer Herren och berör människors hjärtan. så ger de gåvor. Och det får man göra. Jag, jag, jobbar, jag tar inte emot gåvor och så gör jag ett jobb för folk. Det är synd. och det Det är ett arbete. Det gör jag inte. Men jag har kollat upp med högsta ledningen i Sverige och så där de har sagt att ja, man, man får ta emot gåvor, men man får liksom inte göra... Man, man får inte göra något sån här, ett arbete för att säga sig att... Eh, utan... Ah, ja, vi, vi ska inte gå in på det. Poängen är att... Så jag hade ju liksom ingen inkomst. Och min hustru hade en låg inkomst. Och nu sa de att för att kunna få den här lägenheten måste man ju ha nästan 40 000 kronor i inkomst. Och det hade vi ju kommit i närheten av det. Dessutom hade vi den här 3 Oj, oj, oj. Så jag, när vi hade fått ja, att, vi, att den här kvinnan sa att ja, men ni, kan, ni kan få den här, jag fixar att ni får lägenheten, då var det ju jag jättenojig. För Pengar hade jag, ja. men, därför att vi hade sålt ett hus. Men, men jag, jag hade dels en trekodsdom och dels så hade vi då inte, inte ä, så, något arbete, jag, jag jobbar ju inte och, och så vidare. Så vi började be, oss, så här, herre nu får du ta hand om det här, så jag ringer, till, jag ringer då till eh, kronofogden faktiskt. Och säger så här, den här dagen precis innan, bara, jag, jag måste fråga, hur är det med den här trekodsdomen? Snälla kan du kolla upp det här för mig? Liksom, jag skulle gärna vilja på något sätt ordna det där. Så, så säger den här mannen, nej men jag kan inte se att du har någon trekodsdom här, nej du har ingen prick. Nej men, nej men du har kollat fel, så, så gav jag mitt, med, med, all, alla mina uppgifter gav jag så här och, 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 och då sa nej jag ser ingenting. Nej nej nej, du är helt fri. vad menar du? Min hustru då? Nej, vi ser ingenting, hon sa det. Menar är vi fria? Sa med, han sa till slut, så, så jag tjatade på honom så mycket så han sa så här, vadå vill du ha en prickare? nej nej nej, det är bra, perfekt. Och sen åker vi, och när vi skriver det här, när vi åker upp till kontoret så frågar de inte ens hur mycket vi tjänar. <laughs> Även fast det står i pappret att man måste tjäna så här mycket. Och sen så, när de ringer till Kronofol och kollar oss så, så hit, ser de ingenting. Så vi får lägenheten. Det, när vi precis har fått lägenheten tre dagar efter då ringer jag kronofogden och säger Hallå, kan du kolla ifall jag har en sån här trekostom? Ja, jag kan se att ni har en trekostom här. Ja, det är en prick här, det stämmer. Jag bara <laughs> Alltså herred. han gör precis vad han vill mina vänner. Jag, jag skulle kunna sitta och berätta så här under mina år som jag har tjänat herren att herren har han är mäktig, han gör vad han vill. Han säger ett ord, halleluja! Och han delar på havet. Han gör så att. Nej, han gör mirakel, han uppväcker de döda. Han, han, det är så fantastiskt, så förtrösta på Herren! Förtrösta på Jesus! Han tar hand om dig. Han välsignar dig. Han bevarar dig. Han har lovat att han aldrig ska svika dig. Så nu ska vi gå in, när jag har berättat de här sakerna, så ska vi gå in och studera vad Guds ord säger här. Då är det så här att vi är indragna i ett krig och det är kamp och vi får inte, du vet en del av oss, oss vill inte höra så mycket negativt och saker och ting som, som kommer. Nej, men vi ska inte lyssna bara på det negativa, vi ska, vi ska fokusera på Jesus, det är det viktigaste. Men. När vi fokuserar på Jesus, då fokuserar vi på hans ord. Och så läser vi hans ord. Men de flesta kristna de säger så här, Nej men nu, du ska fokusera på Jesus! säger vi. Ja, men jag, jag fokuserar på Jesus, och jag läser ju hans ord här. Och så står det så här i hans ord. Stormen kommer! Nej, nu fokuserar du på stormen min broder! Nej, nej, nej! Fokusera på Jesus! Ja, men jag gör det! Och han säger ju stormen kommer! Jag måste förbereda mig! Nej, nej säger folk då, för att folk vill inte höra det negativa för då, då blir de rädda och då blir de lite oroliga och då vill inte vara oroliga. Men lyssna nu, min vän. Du behöver inte vara orolig! Varför är du orolig? Come fire and rain, come brimstone, <laughs> vad man ska säga. Kom eld och vatten, det spelar ingen roll. Om du så går igenom, måste gå igenom eld, säger Herren så jag med dig. Om du ska gå genom vatten så ska vatten inte dränka dig. Varför är du orolig? Men elden måste komma! Och vattnet måste komma, min vän. Prövningar av svårigheter måste komma. Du ska inte vara rädd utan du ska tro på Herren Jesus. Och om du inte förtröstar, om du är som en struts som är så rädd för lejonet som kommer springande så han stoppar huvudet i sanden. Ja, då kommer du inte klara av det. För att bara för att du blundar så kommer inte faran försvinna. Men om du lyfter blicken och ser på Kristus och ropar på Herren då har han lovat att han ska ta hand om dig. Nu ska vi läsa i Jesu namn. Och skriv till ängeln för församlingen i Smyrna. Ängeln här betyder ju inte att... Alltså, det är helige Ande talar. Eller Jesus talar till församlingen, och församlingen då... Och församlingen har en ängel på något sätt då? Nej, det är, det är fel. Ängeln, det är budbäraren. betyder budbäraren Det här är till ledaren. Den som förkunnar budskapet från Herren, Gud, till församlingen. Så det här är till ledaren, huvudet i församlingen, pastorn skulle man kunna säga. Är ledaren för församlingen Och skriv till ledaren för församlingen i Smyrna. Och ledaren Fast hon han förkunnar det som Gud har gett till honom till resten av församlingen. Det är så man ska förstå. Det. Okay? Så säger han, den första och den sista. Han som var död och har fått liv igen, eller som lever nu. Vem är han? Det är Jesus. Han är den första och den sista. Han är den första och den sista. Det här är ett, ett namn som Gud bär. Han är den första och den sista. Han är A och O. Säger man i grekiska. Alfa och Omega. Han är Alfa och Omega. På hebreiska säger man Han är Alef Tav. Alef tav. Och Det är ett namn som, som Jesus bär. Och. Ah, vi ska inte gå in på det, men det är ett fantastiskt bibelstudium. bibelstudie man kan göra. För när Jesus säger att jag är Alef Tav. Så, så är det två bokstävskombinationer i, i, i hebreiskan. Det är Alef och Tav. Och När Jesus säger att han är alfa och omega, det vill säga alfa och omega i grekiska, det är första och sista, första alfa, sista bokstaven, omega. På hebreiska är det Alef Tav. Och Alef Tav är en kombination av två bokstäver och de står på flera, flera, flera ställen i Gamla Testamentet. Och bland annat så står de då i Första Mosebok där det står om att i begynnelsen skapade Gud Elohim, Aleftav, står det. Himmel och jord. Kan du se i hebreiska? Jag ska inte gå in på det nu. Man, man ska inte fokusera för mycket på det hebreiska. Det har blivit liksom massa... Man, man ska fokusera på hebreiska. Det nya förbundet är skrivet på grekiska. Och grekiska... En del säger liksom att det är så viktigt att man säger Jeshua eller Jeshua. Ja, ja, det kan du göra om du vill om du, är, om du talar hebreiska, men, men den helige ande som bara... Lyssna nu väldigt noga på det här. Den helige ande som talar bara det som Jesus har sagt. Okej, okay, vi ska gå dit. Den helige ande talar inte någonting i sig själv. Den helige ande säger inte någonting själv utan den helige ande talar bara det som han får höra Jesus säga. Jag har mycket mer att säga, jag säger Jesus, men ni, förstår, men ni förmår inte ta emot det nu. Men när han kommer, det vill säga sanningens ande, den heliga ande, ska han vägleda er med hela sanningen. Han ska inte tala av sig själv. Okej? Okay? Utan förkunna det han hör och låta er veta vad som kommer att ske. Han ska förhärliga mig, ty av mig ska han ta emot det han låter er veta. Lyssna nu på det här mina vänner. Den helige ande Den helige ande talar bara det han hör Jesus säga i himmelen. Okej, okay. vem är det som har skrivit Nya testamentet? Det är den helige Ande. Okej, okay. ledda av den helige Ande står det i skriften så har heliga män talat ord ifrån Gud. Ja, men den helige Ande säger ju bara det som Jesus säger. Okej, okay. om nu Jesus som är i himmelen har sagt att man ska skriva nya testamentets texter på grekiska. Det vill säga, inte på hebreiska utan på grekiska. Och om det står i nya testamentet på grekiska att Jesus, han heter inte Jeshua, och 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 alla möjliga saker. Det finns 10-11 olika eh, hebreiska uttal på hans namn. Men den helige Ande har talat det som Jesus själv har talat i himmelen. Att han heter Jesus Kristus. Jesus Kristus. Alltså Jesus Kristus. Så Jesus själv i himmelen har sagt i Bibeln till den helige Ande att säga till oss människor att han heter Jesus Kristus! Halleluja! Och inte Jeshua! Därför att det är Jesus som har skrivit böckerna här. Så vi behöver inte säga så här att... Spanjorer säger Jesus, svenskar säger Jesus, engelsmän säger Jesus och finnar de säger Jesus, och så vidare har ingenting med språket att göra mina vänner för Jesus som sitter på Gud Faderns högra sida i himlen har sänt sin helige Ande och, och kom ihåg den helige Ande skall förhärliga Jesus till med mig ska han ta emot det han låter er veta det vill säga det är Jesus som säger till den helige Ande vad vi får läsa i Guds ord så att säga Allt vad Fadern har är mitt och därför säger jag att det är av mig det är av mig, han, det vill säga han här, är Anden. Det är av mig som Anden tar emot det han låter er veta. Anden har låtit oss få veta det som står här i Bibeln. Det är den helige som har skrivit Bibeln. Den helige har talat som det står här jag har, Jesus säger, jag har mycket mer att säga er men ni, förstår, ni förmår inte ta emot det nu. Men när han kommer, sanningens ande, ska han vägleda er med hela sanningen. Okej, den helige Ande ska alltså vägleda oss med hela sanningen, men den helige Ande får hela sanningen av Jesus! Ty av mig ska han ta emot det han låter er veta, det vill säga hela sanningen. Så därför så kan vi säga att Jesus har själv sagt att jag vill heta Jesus Kristus. Vi behöver inte fokusera på vilket språk det är, Texterna i Nya Testamentet är skrivna på grekiska. Och där är, de är inte skrivna på hebreiska, så vi behöver inte gå in i den debatten. Du får gärna, om du är hebreisk, om du är jude och talar hebreiska, för dagens hebreiska är inte det samma hebreiska som Jesus talade. Du får gärna tala, om du är jude idag, och säga 'Jeshua, Jeshua hamashiach'. Ja, det får du göra, men det är lite larvigt om vi som svenskar ska säga Yeshua Hamashiach. Varför då? Säg det istället som vi, vi säger Jesus Kristus. Det är ju samma person som, vi, som, som det handlar om. Okej. Okay. Så Det är väldigt viktigt, så vi, vi får inte hamna i, i felaktigheter här. Okej, okay, vi fortsätter. Så därför är det... Eh, och jag menar, jag har ingenting emot det, jag älskar det hebreiska språket. Det är otroligt fascinerande att gå in i Gamla testamentet och läsa. Och det är därför jag säger att när Jesus säger att jag är den första och den sista så menar han här i grekiskan att han är alfa och omega. Men det står på flera andra ställen, jag tror det är på kapitel 1, ska vi gå och kolla? Nu är jag lite, har inte jag... Så här säger han, vers 7. Se han kommer med månen och varje öga ska se honom också det som har genomborrat honom. Och alla jordens stammar ska brista ut i klago, klagan för hans skull. Ja, amen. Jag är A och O. Här står det i grekiska, alfa och Mega. Jag är A och O, säger Herren Gud. Herren Kyrios eller Kurios. Kyrios, Jehova, Gud, Elohim, Jehova, Gud. Så det är Gud som är A och o. Han som är, och som var och som kommer, allhärskaren. Och så står det på andra ställen... Jag vet inte, nu har jag inte alltid det i huvudet men jag ska kolla vad som står där i 21. Jag har för mig att det var här. Jo, just det. Och jag såg en ny himmel så här. Det är Johannes som får se då, en, en, en ängel som då Gud sänder en, Jesus sänder en ängel. Va? Men så talar Jesus. Alltså, och från tronen hörde jag en stark röst och sade se Guds tält står ibland människorna och han skall bo bland dem och det ska vara hans folk och Gud själv ska vara hos dem och han ska torka alla tårar från deras ögon. Döden skall inte finnas mer och ingen sorg och ingen klagare, ingen smärta ska finnas mer. Till det som en gång var är borta. Längtar du inte min syster, du som ligger där i dina smärta och prövningar. Tro på Herren Jesus och snart är vi hos honom. Du ska inte behöva plågas mer i himlen. Halleluja. Han som satt på tronen sade Se jag gör allting nytt. Och han sade Skriv till dessa ord. Är trovärdiga och sanna. Och han sade till mig Det har skett. Nu kommer det här. Jag är A och O, början och slutet. Jag ska låta den som törstar dricka fritt ur källan med livets vatten. Den som segrar ska vinna allt detta. Och jag ska vara hans gud, han ska vara min son. Och så vidare, och så står det här lite mer när ängeln talar med Johannes. Nu ska vi se <laughs> mm, var är... okay, här. Så här. Ah, nu ska jag se, just det här, se, vers 12. Se, jag, har, jag kommer snart och har med mig lön att ge åt varan en efter hans gärningar. Vem är det som kommer? Det är Jesus, va? Jag är AU den första och den sista. början och slutet. Sar är det som tvättar sina kläder rena. Det ska få tillgång till livets träd och få gå in i staden genom dess portar. Men utanför är hundarna, trollkarlarna, horkarlarna och mördarna avgudadyrkan och alla som älskar lögnen och lever i den. De kan inte få komma in i Herrens himmel. Jag, Jesus, har sänt min ängel till er för att vittna om detta i församlingen. Jag är skottet från Davids rot och hans ättling, den strålande morgonstjärnan. Okej, så vem är det som har A och O här? Jo, det är Jesus. Jag, Jesus. Se, jag kommer snart. Jag, Jesus. Så Jesus kallar sig själv för A och O. Början, den första och den sista, början och slutet. Okej, okay, då vet, känner vi till det. Så då vet vi att Jesus, han är Gud. Jesus är Gud. Och så läser vi vidare. Så säger han, den första och den sista, han som var död, det vill säga Jesus har dött, men har besegrat döden, har fått liv igen. Jesus vann en fullkomlig seger. Varför vann han en segel? Därför att han var synd, seger? Därför att han var syndfri. Jesus var syndfri och han dog. Men döden kunde inte behålla honom för syndens lön är döden. Vi dör och vi förblir döda därför vi har syndat. Men Jesus hade ingen synd. Han bröt aldrig mot lagen. Han syndade aldrig med tankar, ord eller gärningar. Och därför så uppstår han ifrån det döda. Okay. Nu talar Jesus till församlingen. Och det här tror jag är ett tilltal till från Herren till oss i den här tiden som vi lever i just nu. Och Ge mig bara en stund, jag ska dricka lite... Jo, det här tror jag är ett tilltal från Gud till oss nu, till församlingen. Till Guds församling i Sverige. Jag känner ditt lidande och din fattigdom men du är rik. Jag känner ditt lidande och din fattigdom men du är rik. Hur kan man vara fattig men ändå rik? Hur kan man? Jo. Lidande, det får vi gå igenom. Lidande, prövningar och svårigheter. Det får man gå igenom om man vill följa Jesus. Om man vill följa Jesus så får man gå igenom prövningar och svårigheter och lidande. Herren har sagt så här. i Johannes Kapitel 15 vers 18. Om världen hatar er Kom då ihåg att den har hatat mig före er. Det här är lidande. För världen, det är alla icke-kristna, de hatar er. Alla de som inte har böjt knä för Jesus tillhör världen. Och alla de kristna som inte har böjt sina knä för Jesus, de tillhör världen. Det spelar ingen roll vad de, vad de säger. Den som böjer sig för Jesus och följer Jesus, det är han, som, han tillhör inte världen. Men den kristna som inte böjer sig för Jesus och följer Jesus. Eh, han tillhör också världen. Om världen hatar er, kom då ihåg att den har hatat mig före er. Om ni tillhörde världen skulle världen älska er som sina egna. Men nu tillhör ni inte världen, utan jag har kallat er ut ur världen. Och därför hatar världen er. Kom ihåg vad jag har sagt till er. Tjänaren är inte för mer än sin Herre. Så vi är tjänarna. Jesus är herren. Har du förföljt mig kommer det också att förfölja er. Lyssna. Jesus säger inte här så här. Har du förföljt mig så kanske någon gång, möjligtvis om hundra år, så kan det bli lite svårigheter för det. Nej. Har du förföljt mig kommer det också att förfölja er. Varför då? Om ni tillhörde världen skulle världen älska er som sina egna. Men nu tillhör ni inte världen utan jag har kallat er ut ur världen och därför hatar världen er. Därför att du tror på Jesus, därför att du har böjt knä för Jesus, därför att du vill följa Jesus och därför att du älskar Jesus så kommer världen att hata dig! För Jesus, han tillhörde inte den här världen. Och han följde Guds vilja i allt och han blev förföljd och hatad fast han gjorde det som var gott. Så du ska inte, min broder och min syster, tänka så här att Åh, oh, jag vill vara, vän med, alla. Oh, jag vill vara vän med alla! Jag vill inte hålla på och, och, och tjafsa och bråka, och jag vill inte att det ska vara bråk. Jag vill vara vän med alla! Men lyssna nu, om du vill vara vän med alla då kan du inte tjäna Jesus. Då kan inte du följa Jesus därför att alla de som inte tror på Jesus Kristus kommer att hata dig jag kan inte alla kanske men det, det tillhör ovanligheterna när, när, när du börjar vittna om Jesus och tala om följa honom. Säga, då kommer det bli ett hat, en förföljelse mot dig. Och Speciellt i den tid som vi lever i just nu. Okej, okay. det finns säkert många kristna som inte, eller icke-kristna som inte förföljer dig för att du kanske beundrar dig till och med. Lite, men det tillhör ovanligheterna när man förkunnar hela Guds ord. Ja, om man bara talar en viss aspekt av Guds ordet som säger att Gud älskar alla, Gud älskar alla, alla kommer till himlen och allt är bra. Ja, då kommer världen att säga Åh, vi älskar dig. Ja, för då tillhör du världen. För då älskar världen er. Så ett tecken på, lyssna nu broder och syster, om alla talar väl om dig, om alla berömmer dig, om alla icke-kristna säger Åh, oh, vad fin han är, och så, vidare, så är det en fara värt att du inte är frälst. En fara värt att du inte tillhör sonen. För om världen älskar dig så tillhör du världen, säger jag. Om ni tillhörde världen skulle världen älska er som sina egna. Men nu tillhör ni inte världen, utan jag har kallat er ut ur världen och därför att Jesus har kallat oss ut i världen, vi är födda på nytt och tillhör honom. Därför hatar världen er! Min broder, min syster, varför älskar världen dig så mycket? Varför talar de alltid så gott om dig? Du vet, i Guds rike så är det en, en medalj när folk ljuger om dig och förbannar dig. Utan rätta, så att säga. Om du beter dig fel, då förtjänar du ditt straff. Men om du följer Jesus och gör det som är rätt och världen säger att du är en falsk profet en, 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 och, och ljuger och på allt sätt förtalar om dig. Då är detta en medalj som du ska bära med stolthet. Mm. det är I Kina där pastorer pastorerna om <laughs> hur länge, men det är, inte, det är inte lätt för dem. men De, de berättar om, det är liksom, de bär sina sår med stolthet, sina sår som de har fått i kärleksstriden när de har gjort och följt Herren i kärlek och sanning och renhet. Då har de fått sår av världen. Och en del har fått sitta i fängelse 20 år, 15 år, 10 år, 5 år. Jag, jag blev misshandlad där och jag blev slagen där. Varför då? Det var för att jag, jag, jag tänkte att jag måste, jag måste berätta lite grann om Jesu kärlek och så vill jag ge folk mat. Då kom folk och misshandlade och slog sönder och så jag blev handikappad. Så när den förföljelser i Kina. Så i Kina, när pastorerna berättar, så bär de sina, sina lidanden, sina -är. med Stolthet. Även om de gråter, även om det gör ont, även om det har varit fruktansvärda lidande så säger de herre, titta! Och man skryter inte med det på det här sättet, att titta vad duktig jag är, nej inte så. Men man säger liksom att man säger hej, där har du broder. Den och den. Han, han förnekade inte Jesus. Även om de bankade sönder honom samman och han fick sitta i fängelse i tolv år. Förstår, jag pratade med broder Chan, från pastor från Kina i den underjordiska församlingen. Han hade en församling på 300 medlemmar. Och så kom Antikrist, kulturrevolutionen kom, eller de satte honom i fängelse. 18 år fick han sitta i fängelse för sin tro. George Chan han. Och han hade ingen i fängelset. De satte honom för att han skulle vårda latrinen, alltså det med skithuset. 15 000 fångar, har jag minns att det var om det var 5 000 eller 15 000 kommer jag jag prata med honom och berättade. Och Då var, fick han vada varje dag, sju dagar i veckan, i skit. Och Så skulle han se till att bajset och allting sånt där inte ordnade sig och så vidare. Och folk klarade en vecka, två veckor, sen dog de av infektioner och sådär. Han gick där i 18 år. Och han sa det var himmelriket för mig. För Där kunde jag vara ensam med Jesus, min Herre och min Frälsare. Där sjöng jag mina sånger till honom och Gud kom mig så nära. Och han tog hand om mig där i 18 år. Var det lidande? Ja. Var det tårar? Ja. Var det förtvivlan? Ja. Men Jesus kom till honom där och tröstade honom. Och efter 18 år, när han släppte så kom han ut i sin församling. Hade de glömt honom och, och brydde sig inte om honom? Hade de kastat honom åt sidan och tagit någon annan som tog över hans tjänst? Nej. De var 5000 medlemmar nu. Och de sa, Herre, pastor, broder pastor, sa vi Vi har bett för dig i 18 år nu och nu är du ute och vi har väntat på dig. Ja men hur har ni kunnat växa så här mycket? så gjort han. sa, Ja, vi har haft en bibel bara. Men en helig ande har tagit hand om oss. Och så när han kommer ut så börjar han förkunna. Och när jag träffade honom då hade han en församling på femtio tusen medlemmar. Kan du förstå, de älskade sin pastor, de bad för sin pastor, de gav sina liv för sin pastor, de väntade på sin pastor. Heliande hade allt i sin hand. Nu säger inte jag att man måste vänta 18 år, självklart var det andra som tog över ledarskapet, men han hade fått lida för den sakens skull. Låt oss läsa. boken 2. Smula. Jag känner ditt lidande. När man följer Jesus så får man lida. Och då blir man många gånger fattig. Det vill säga, när man följer Jesus så kan man inte, om man inte kompromissar, många som säger att de är kristna, de kompromissar. Men om man inte kompromissar då är det inte säkert att man kan alltid få jobb och så vidare. Vi har en situation i vår värld idag och om du inte gör som myndigheterna säger på det här området så mister du ditt jobb kanske. Ja, det blir fattigdom. Men Gud har lovat att han ska bistå oss, men vi får inte göra misstaget. Lyssna väldigt noga på det här min broder och min syster. Gör inte misstaget att tro att du ska ha det lika bra som du har det nu. Har vi mat för dagen och kläder på kroppen ska vi vara nöjda, står det i skriften. ska vi tacka Gud. Just nu lever du och jag i ett otroligt överflöd, en rikedom. Vi är rika. Vi tillhör den procenten av... Jag tror det var en procent av människor som, som, som klassas som rika nu i Sverige. Men de flesta människor i vår värld tillhör fatt, De är fattiga därför att de... Jag tror att de lever på en dollar om dagen. Det är nio kronor om dagen. Nio gånger tio, är nittio kronor. 90 gånger tre, Ser. Vad blir det då? Nio gånger tre, 270 kronor om dag, i månaden. Hur mycket pengar har du broder? Hur mycket pengar har du syster? Har du 270 kronor i månaden? Ja, men vi lever i ett annat land. Det kostar hyra Ja, jag vet, jag vet. Men vi kan inte... Vet du om att hyran är lika dyr där de lever som fattiga på, på, i en sån här standard? Så jag menar, vi kan inte bara säga så. Om vi följer Jesus så betyder det att det får bli lidande. Men en dag ska vi få uppleva glädje och frid när vi kommer till himlen. Och det kan betyda att vi är fattiga i världens ögon. Men i Guds ögon är du rik. Om du följer Herren så är du rik i Guds ögon. <laughs> jag blir hellre kallad för rik av Herren än fattig. Alltså, och följer honom. Än att bli kallad för rik av världen. Eller vad säger jag? Nu är jag, och jag blir hellre kallad fattig av världen ska jag säga, och rik av Gud, än att bli kallad rik av världen och fattig av Gud. Det vill säga, lidandet som vi får här det är inte när man har blivit sjuk eller när man har så där. Det är inte det som det handlar om här. Det här lidandet som det talas om här, det här lidandet får det därför att vi vill följa Jesus och hans ord. Och då blir det konsekvenser. Och då kan det bli att man blir lidande på grund av att man blir sjuk. Jag följde Jesus, jag gjorde så och så vidare. Men fattigdom i världens... Det, det här kan vi få, det här kan du få gå igenom. Men Jesus har sagt att han ska ta hand om dig. När vi är fattiga i den här världen och när vi får lida för Guds rikes skull så är vi rika inför Gud. Ska vi läsa ett ställe? Ifrån Laudikea församlingen. Det står så här, så här, så här säger Herren till den församlingen. Du säger, jag är rik. Jag har vunnit rikedom och saknar ingenting. Och du förstår inte att just du är eländig, ömkansvärd, fattig och blind och naken. Det vill säga, Jesus säger här, Herren säger här till de kristna i Laodikea Du förstår inte att du är eländig, ömkansvärd, fattig, blind och naken. Men de sa om sig själva Jag är rik. Jag har vunnit rikedom och saknar ingenting. Va? Tala om att vara totalt borta från Guds vilja. Alltså de själva säger att Herren har välsignat mig med rikedom och jag har vunnit rikedom och saknar ingenting. Men Herren säger om dem att de är eländiga, ömkansvärda, fattiga och blinda och nakna. Men här, i församlingen i Sardis, då säger han om någonting annat. Äh, smyrna menar jag, inte Sardis, smyrna. Förlåt. Jag känner ditt lidande och din fattigdom. Säga, att vara rik inför Herren det är att göra hans vilja. Och lidandet som de fick gå igenom det var därför att de, in, de sa Jag följer Herren, kosta vad det kostar vill. Jag följer Herren, jag och mitt hus, vi ska känna Herren. Vi, vi kompromissar inte. Och så kommer det här. Och jag vet hur du smädas av dem som kallar sig judar men inte är det utan en satans synagoga. Det är för, missförstått av de flesta här. Judar. Men folk tror att här står det att judarna är en satans synagog. Det, det här har ingenting med judar att göra, alltså en judar som förnekar Jesus. Det har ingenting med det att göra. Judarna är en liten skara. Okej, okay, ja, Vi ska inte gå in på det nu. De är ju naturligtvis har naturligtvis mycket makt i världen, men, men det här handlar inte om judar. Vem är en jude? Ska vi läsa vad som står i skriften om vem som är en jude? Först läser vi vem som är Israel. Vi läser vad Paulus som själv var jude, som tror på Jesus. Paulus säger i Romarbrevet 9, vers 6. Då säger han så här. Det är inte så att Guds ord har visat sig felaktigt. till Israel är det inte alla som kommer från Israel. Israel är alltså det Guds folk. Israel är inte alla som kommer från Israel. Och inte heller är alla Abrahams efterkommande hans barn. Abrahams efterkommande, det är alltså Abrahams barn, det, det, är det, det är Israel och det är då... Ja. Så här ser vi då att Israel är inte alla som kommer från Israel. Och inte heller är alla Abrahams efterkommande hans barn. Det heter ju genom Isak skall jag ge dig dina efterkommande. Det vill säga, inte, det, inte alla de barn som han blev upphov, upphov till är barn som Gud har gett honom. Poängen är, det är löftets barn som räknas som hans efterkommande. Til detta, till detta ord var det ett löfte. Om ett år skall jag komma till Sara och hon ska ha en son. Sara var 90 år, Adam, eller Adam, Abraham var 100 år. Sara var 90 år. Är inte Gud lite komiskt? Han säger till Abraham och Sara Nu vill jag att ni ska bli ett och, och praktisera det. Så. Och Abraham står att han var så gott som död och, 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 och Saras modersköter var, var helt död. Ändå så blir hon gravid och föder en son. Och likadant var det med när Rebecka hade blivit havande med två barn genom en och samma man, vår fader Isak Innan det var födda och hunnit göra var sig gott eller ont. Guds beslut att välja fritt skulle stå fast att gärningar är inget att betyda, endast han själv, han som kallar. Det vill säga gärningar som lagen säger. Det är han som kallar, han har kallat oss i Kristus Jesus. Eh, då, Esa är en bild på de som tror att man ska bli frälst genom gärningar. Jakob är en bild på de som tar emot nåden i tron i Kristus. Redan då fick han höra orden den äldre ska tjäna den yngre. Det är alltså skrivet Jakob har jag utvalt. Det här har jag haft en predikan om nyligen. Vi behöver inte gå in på det. Men här står det alltså att Israel, Till Israel är inte alla som kommer från Israel. Och inte heller är alla Abrahams efterkommande hans barn. Okej, vi ska gå till kapitel 3. Och så ska vi läsa vers 28. Vad står det här då? Ty vi menar att människan... Eh, vad läste jag för någonting nu? Två ska det vara, inte 3 va? Två. 28. Ty jude är man, inte till det yttre. Det vill säga omskärelsen. Va? Och omskärelsen är inte det som syns utanpå kroppen. Jude är man i sitt inre omskurna det som är det i sitt hjärta i ande och inte efter bokstaven. Han får sitt beröm av Gud, inte av människor. Okej? Okay? Så då vet vi då liksom att församlingen, de som tror på Jesus Kristus, det är Israel. Vilka är det då som är Israel? Jo, de judar som tror på Jesus som Messias är Israel. De judar som inte tror är inte Israel. De judar som tror på att Jesus är, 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 är Messias är Israel och de hedningar som tror på att Jesus är Messias är Israel. Men Vad betyder det här då i, i Uppenbarelseboken, kapitel 2? Vilka är de som kallas judar? Och jag vet hur du smädas av dem som kallar sig judar men inte är det utan är en satans synagoga. Vad menas med det här? Judar, vi kommer ihåg att det handlar inte här om judar som om de judar som är, talar, som är omskurna till det yttre. Det här handlar egentligen om församlingen. De kallar sig själva för kristna, för Guds folk. Men de, där, men de är inte det. Utan de är en satans synagoga. Det vill säga... Det här handlar om att lidandet som de trogna i Smurna hade fått lidandet därför att de följde Jesus och De hade blivit mobbade och utmobbade, och så vidare. fattigdom fick de men de var rika inför Guds ögon därför att de hade inte förnekat Jesus. Och de här falska kyrkan, Den falska kyrkan. det vill säga de falska judarna, det falska gudsfolket, det falska Israel. Inte nu judarna i Israel som är omskurna utan de kristna! De falska kristna, den falska församlingen som kompromissar med Jesus och Guds ord. Det är de som smädar dessa människor som är rika i Guds ögon. Dessa kristna som inte kompromissar. Och jag vet hur du smädas av dem som kallar sig judar men inte är det. Utan är en satans synagoga. Okej, okay, men hur blir det här då? Ja, låt oss läsa. Låt oss Okej, okay, jag ska visa det här också, bara ett ord, eller egentligen kanske jag inte behöver gå in på det förresten. Glömde läsa ett ord här angående nisa, men okej. Okay. Ja, för att visa att det är församlingen som är Israel, för att det inte ska missförstå mig, så läser jag Galaterbrevet, kapitel 6 och vers 16. Det är 15. Omskärelsen har ingen betydelse. Säger jag, omskärelsen har ingen betydelse, säger Guds ord, den helige Ande. Jesus säger, genom den helige Ande, till sin kännare Paulus, som skriver ner det har ingen betydelse, det vill säga det gamla förbundet har ingen betydelse. Och inte heller förhuden. Det är en fråga om en ny skapelse. Alltså i Kristus är det en ny skapelse. Frid och barm förbarmande åt dem som vill leva efter denna ordning. Vilken ordning? Frid och förbarmande åt dem som vill leva efter denna ordning. Vilken ordning? Jo, att omskärelsen inte har någon betydelse. Inte förhuden heller utan det handlar om en ny skapelse och en ny skapelse blir vi genom tron på Jesus. Mm. Så han hälsar frid och förbarmande åt dem som vill leva efter denna ordning, åt Guds Israel. Mm. Så Guds Israel, det är alla dem som lever efter den här ordningen. Vilken ordning? Jo, att omskärelsen inte betyder, no inte betyder någonting, inte förhuden heller. Och vilka är då Guds Israel? Jo, det är de judar som visserligen kanske är omskurna till det yttre, men som inte tror och anser det vara någonting. Precis som Paulus var. Paulus var omskuren till det yttre. Men han sa att det är inte det det handlar om. Det handlar om en nyskapelse i hjärtat, en frälsning. Okej. Okay. Eh, hur kan de kristna kallas för en satans synagoga om jag hade den tolkningen då? Jo, då läser vi Efesierbrevet 2. Då står det så här. Ni var döda genom era överträdelser och synder den gång ni levde i dem på denna tidens och världens vis och lät er ledas över försten av luftens rike, det här är satan, över den andemakt som nu är verksam i olydnadens människor. Olydnandes människor. Det är en andemakt. en andemakt som, är, som nu är verksam i i olydnadens människor. Okej? Okay? Så vare sig, du, vare sig om, du, om, du, om du säger att du inte är en kristen då kan du ju naturligtvis inte lyda Gud och då är det en andemakt som är verksam i dig för du lyder inte Herren. Men om du är kristen och inte lyder Herren så är du fortfarande en olydnadens människor. Då är det den andemakten som nu är verksam i olydnadens Okay. här ser vi att även kristna, de som kallar sig själv för kristna som är olydiga, som inte vill följa Herren. De har en andemakt som är verksam i dem. De är satans tjänare. De kristna människor som inte lyder Herren Jesus. Jag läser bara Guds ord här. Vi läser Guds ord. Olydnad, spelar ingen roll om du är kristen och olydig. Det är värre faktiskt att vara en kristen och vara olydig än att vara en icke-kristen och vara olydig. Därför att en icke-kristen har inte lika mycket ljus som en kristen har och det är värre att vara olydig när man har fått mycket ljus. Då får man ett strängare straff, i skriften. Så det är därför som det står i Uppenbarelseboken, vi kan läsa ett annat ställe här också, Johannes 8. Vad står det här då? Till de judar som trodde på honom sade Jesus. Alltså här är judar som tror på att Jesus är Messias. Okej, okay, det är fokus. Om ni förblir i mitt ord är ni verkligen mina lärjungar. Ni ska lära känna sanningen och sanningen ska göra er fria. det sade, vi härstammar från Abraham och har aldrig varit slavar under någon. Vad menar du då med att vi ska bli fria? Mm. Jesus svarade, sanningen, jag säger det. var och en som syndar är slav under synden. Slaven stannar inte alltid i huset, men sonen stannar för alltid. Om nu sonen befriar er blir ni verkligen fria. Jag vet att ni härstammar från Abraham men ni vill döda mig därför att mitt ord inte har tänkt in i er. Jag förkunnar vad jag själv har sett hos fadern och ni gör vad ni har sett och, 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 och ni gör vad ni har hört från er fader. Kolla, de trodde på honom här. Jesus säger att de här judarna trodde på Jesus men ändå säger han att de har en annan fader. Man kan tro och Jesus. Men man kan ändå ha Satan som sin fader. Jag ska säga att det handlar om det här. det svarade, vår fader är Abraham. Då sa Jesus, är ni Abrahams barn borde ni göra Abrahams gärningar. Men nu, men, ni ville dö, men nu vill ni döda mig. Den som har sagt det är sanningen. Som jag har hört av Gud, så gjorde inte Abraham. Ni gör er faders gärningar. Till de juda som trodde på honom sa det Jesus. Ni gör er faders gärningar. Då sa de det. Vi är inga oäkta barn. Vi har Gud till fader och ingen annan. Jesus svarade. Om Gud vore er fader skulle ni älska mig. Okay, fokus. Älska mig. Älska Jesus. Ty jag har utgått från Gud och kommer från honom. Jag har inte kommit av mig själv utan han har sänt mig. Varför fattar ni inte vad jag säger? Därför att ni inte står ut med att höra på mitt ord. Att älska Jesus det är att stå ut med att höra på Jesu ord. Att hata Jesus det är att inte vilja höra hans ord. Att inte stå ut med att höra hans ord. Till de judar som trodde på honom sade Jesus. Om Gud vore er far skulle ni älska mig. Men nu står ni inte ut med att höra på mitt ord. Ni har djävulen till fader och ni vill göra vad er fader, vad, vad fader önskar. Okej. Okay. Så man kan alltså tro på Jesus. Men man kan ändå ha djävulen till fader. Kännetecknet på att man har, att man har Gud till fader Jesus svarar Om Gud vore er fader skulle ni älska mig. Ja. Att älska Jesus betyder att man står ut med att höra på hans ord. Det säger man älskar hans ord. Men om man har Satan till fader så står man inte ut på att höra på Jesu ord. Så bibelns ord, kännetecknet på att man är ett Guds barn det är att man tror på vad bibelns ord säger. Okej, okay, så då går vi återigen till jag ska se här. Nu har du läst i Fesierbrevet där det står att olydens barn var en, det är en andemakt som är verksam i det. Är så satan är verksam där. Att inte älska Jesus och inte följa hans ord då man, har man Satan till fader. Här enligt, enligt Jesus, då är man till född ut. Så läser vi Johannes 14 lite snabbt där. Johannes 14, 15. Om ni älskar mig kommer ni att hålla mina bud. Hur kan du hålla hans bud om du inte läser hans bud? Vers 21. Den som har mina bud och håller dem, han älskar mig. Och den som älskar mig ska bli älskad av min fader. Och jag ska älska honom och visa mig för honom. Halleluja, vilka löften! Vers 23 och 24. Mm. Jesus svarade, om någon älskar mig bevarar han mitt ord. Och min fader ska älska honom och vi ska komma till honom och stanna hos honom. Den som inte älskar mig bevarar inte mitt ord. Okej, okay, här ser mm. vi då då går vi till Uppenbarelseboken igen, Uppenbarelseboken kapitel 2. Och så läser vi. Och jag vet hur du smädas av dem som kallar sig judar, säga kristna, men som inte är det. Byt ut judar där mot kristna. Och jag vet hur du smädas av dem som kallar sig kristna, men inte är det utan en satans synagoga. Synagoga betyder ungefär detsamma samma sak. Byt ut det här ordet till församling. Jag vet hur du smädas av dem som kallar dig sig kristna men inte är det utan är en satans församling. Här har du en strid mellan de kristna som följer Jesus och får lida av fattigdom som är rika inför Gud, som inte kompromissar. Sen har du de också som kallar sig själv för, som är, som är judar, en satans synagoga. Så en falsk församling, ett falskt Guds folk som är satans folk. Varför då? Därför att de inte lyder som vi läste. De har en andemakt i sina liv. De lyder inte Guds ord, de älskar inte Guds ord, de följer inte Guds ord. Enligt, då, enligt Jesus själv så är de en satans synagoga. Okej. Okay. När man följer Jesus då blir man oftast förföljd av sina bröder. Precis som Josef blev förföljd och hatad av sina bröder. Betyder det att ska vi hata dem? Nej. Liksom Josef förlät och bad och välsignade sina bröder. Han var bitter han var full av sorg. För när Josef blev utvald hade han smörjelsen, för han lydde Gud och han älskade Gud. Så sålde... Hans bröder honom. De hatade honom. De sålde honom som, som, som slav, slängde ner honom i en brunn. Sålde honom till slav till Egypten. Och där fick han lida mycket. Men i slutändan Så fick Josef välsigna sina bröder och förlåta sina bröder. Och så blev det en upprättelse. På samma sätt är det med oss kristna. Vi ska inte hata människor, De pingstvänner, och de baptister och de metodister. och katoliker, ortodoxa och allt vad det är som inte älskar Jesus. För idag älskar inte pingströrelsen och dess medlemmar Jesus. Det bevisar de i sina liv när de gör så som de gör och lever som de gör. De älskar inte Jesus. Man kan snacka om Jesus och lyfta händerna och prisa Jesus och så vidare. Men det är inte det som visar att man älskar Jesus. Det som visar om man älskar Jesus min vän, och att man är, det är att man lyder hans ord. Lukas 6.46 säger så här. Varför, varför säger ni herre, herre, när ni, åkallar, när ni kallar på mig? Om ni ännu inte gör vad jag säger er. Det här är problemet. Pingstvänner idag, de gör inte vad Jesus säger dem till dem. De har blivit en satans synagoga. Och jag kan också bli en satans synagoga om jag inte gör vad Jesus säger till mig att vi ska göra. Om du tillhör den församling som har kompromissat med Jesus så måste du omvända dig. Gud han älskar dig, Herren han älskar oss, men han kommer inte tolerera att vi inte följer vad han har sagt. Det är just kärleken visar sig. Att älska Jesus, det betyder att följa hans ord. Att lyda hans ord. Om vi inte följer hans ord och lyder hans ord då visar vi med våra gärningar att vi inte älskar honom. Han är inte Herre över oss. Och idag... Ja, jag vet inte hur jag ska säga, jag på säga. Men det här. Det råder en splittring idag och det kommer svårigheter. Därför att vi står inför en diktatur, alltså det, kom, det blir diktatur i Sverige. Om du inte gör eh, vissa saker, om du inte tar del av det så kommer du att bli utfryst. Fryst. Du kommer få lida. Och du kommer få lida fattigdom. Men om du inte kompromissar och håller fast i Herren så är du rik det är inte långt kvar nu. Vi kan dö när som helst. Men om du dör... <snar> Lyssna nu. Alla människor i den här världen, även kristna, jobbar för att tjäna pengar. För att få god avkastning. Man jobbar, man, vill, man tar en utbildning. För att man ska få en bra lön så man kan bo fint i ett hus och så vidare. Jesus säger jobba inte för den här världen. Jobba inte för att, samla inte skatter i den här världen. Samla inte skatter i den här världen, jobba inte för den här världen. Utan samla skatter i himmelen. Var rik inför Gud din fader i himmelen därför att vi ska snart lämna den här världen det är inte långt kvar. Då gäller det för oss att vi går in i det eviga att vi har samlat skatter där. Åh, hur saligt ska det inte få bli att få komma till himmelens land. Åh, att vi fick ryckas upp nu. Men det viktigaste av oss alltid är, är att vi måste leva rent och heligt så att vi inte lurar oss själva. Se till, säger Jesus, att det ljus som du har inte är mörker. Utan verkligen är ljus. Lura inte dig själv. Så som Gud har sagt i sitt ord så blir det. Okej. Okay. Var inte rädda. Var inte rädda för vad du ska få utstå. Här kommer ett ord till dig nu, det profetiska ordet i församlingen i Sverige. Den trogna skaran, den lilla skara som är, som är trogen. Var inte rädd. Var inte rädd för vad du ska få utstå. Det talar till mig speciellt också. Därför det är oftast ledarna som får lida mest. Därför det är de som är ansiktet utåt. Så be för mig, kära vänner. Men var inte rädd för vad du ska få utstå. Om vi tro på Herren Jesus Kristus. Om vi håller fast i Herren så kommer vi att få att lida. Se djävulen kommer att kasta några av er i fängelse för att det ska sättas på prov. Och det här är profetiskt. Jag talar nu profetiskt till den levande Gudens församling. Det kommer att bli svåra tider framöver. Och en del av oss måste tyvärr Lida. Svårt. Men vi ska inte vara rädda för vad, som ska, för, för vad vi ska få utstå. Var inte rädd. Frukta inte. Han som bor i oss, han är större än han som är i världen. Han som är med oss. Det är saligt. Och nu sitter jag här och säger såna här saker. Det är lätt att sitta bakom sin keyboard här och tala inför er. Men när man väl är i lidandets ugn så är det kanske inte så lätt alla gånger. Var inte rädd för vad du ska få utstå. Vi har en djävul, vi har en satan. kommer att kasta några av er i fängelse därför vi vill inte kompromissa. Vi vill hålla fast vid Herren. Och det vill inte Satan att vi ska göra. Han vill få oss på fall. Han vill att du ska förneka Jesus, Han vill att du ska kompromissa. Han vill att du ska förneka honom, och det blev jag så bedrövad av när jag fick höra min brorson som sa detta. Han sa jag kanske inte kommer orka tvinga att orka. Tvingar om mig att göra det här nu så kommer jag göra som de säger, Alltså det vill säga... Och jag blev så bedrövad. De får sätta mig i fängelse, de får hugga huvudet av mig. Jag kommer aldrig börja mig för världen. Jag kommer aldrig börja mig, jag vill inte, jag säger inte att jag i lidandet stund kommer att tvivla. Jag säger, jag säger inte att jag är högmodig här. För när de plågar en, när det är svårt. Jag minns berättelserna, här. nu säger jag någonting lite hemskt. Kanske du blir lite rädd, du behöver inte bli rädd, men i Rumänien så fick de kristna lida fruktansvärt mycket. Det var en pastor som hade en sin 14-åriga son och de hade tagit pastorn och plågat honom och torterat honom. Det var alltså ateister, kommunister, de som är vid makten nu här i Sverige och som kommer bli värre och värre bara. Så tog de hans son och de började plåga honom, pastorn. Och de, Först hade de torterat pastorn väldigt mycket, sen började de tortera hans 14-åriga son och så sa de om du avsäger Jesus, pastor, så kommer vi sluta att plåga och eh, eh, lämlästa din son här. Och Det blev för tungt för pastorn, broder pastorn, så han sa att okej, okay, jag avsäger mig i tron. Och vet du vad denna 14-åriga pojke, krigar son till pappan säger? Han säger, pappa, pappa nej. Jag vill inte ha Judas till pappa. Jag vill inte ha Judas till pappa, säger den där 14-åriga unga pojken. Och pappan klarar inte av det. Han, han, han blir sjuk för resten av livet. Men den denna 14-åriga strider, krigar. Han sa, pappa, Avsäg det inte Jesus. Jag vill inte ha Judas till pappa. Åh, vad jag gråter när jag hör det. Lidandet som vi alla måste gå igenom, prövningar och svårigheter. Var inte rädd. Var inte rädd för vad du ska få utstå. Lyssna på vad jag säger, var inte rädd. Djävulen kommer att kasta några av er i fängelse för att sätta er på prov. Och ni ska få lida i tio dagar. Tio dagar i profetisk när man räknar profetiskt så är det så här att man talar om Man talar om, yeah. man talar om sju, en årsvecka, det är sju dagar. Det är sju år. En årsvecka, det är sju år. Så varje dag i veckan är, står för ett år. Tio dagar är det tio år ungefär. Vi har en tid fram till Agenda 2030. Som kristna, det kommer bara bli värre trycket kommer bara öka. Och därför så måste du hålla dig nära Herren. Du måste hålla dig nära Jesus Kristus. Du måste hålla dig nära hans ord. För om du inte har konditionen så kommer det bli jättejobbigt och svårt. Och då, då är det så här att en del säger så här, nej men det där kommer jag aldrig klara av, säger du. Lyssna, du säger så här, det där kommer jag aldrig klara av. Lyssna med mig. Så här står det i skriften. Era prövningar har inte varit övermäktiga. Övermänskliga menar jag. Gud är trofast och skall inte låta er prövas över förmåga. När han sänder prövningen visar han er också en utväg så att ni kommer igenom den. Okej, okay, Gud låter oss inte prövas över vår förmåga. Åh, oh, vad skönt, säger du så Ja, ah, Då slipper jag allt det där, för jag kommer inte klara av det och då, Gud kommer inte utsätta mig för det. Nej, det är fel sätt att säga det på. Du får inte säga så. Du får inte säga så. Det är fel sätt. Du ska tänka så här. Oj, får jag gå igenom den här prövningen nu? Det betyder ju att Gud har tillåtit den här prövningen att komma i mitt liv. Och därför så kommer jag också klara av den. För annars skulle Gud inte ha sänt den prövningen. Så alla prövningar och svårigheter som vi får gå igenom det har Gud tillåtit därför att han vet att vi kommer att klara av det. Här. Vi får inte säga så här att nej men det där skulle aldrig Gud pröva med mig för det klarar inte jag av och därför så kommer inte Gud säga Hör du. det där är, det är fel sätt. Vi ska tänka så här, oj nu får jag gå igenom de här prövningarna, det betyder att Gud har tillåtit det här för att han vet att jag klarar av det. Ja, då går jag vidare med det. Så alla prövningar som kommer över oss har Gud tillåtit och de kommer vi också klara av. Var inte rädd, är fokus för vad, för du, vad du ska få utstå. Och du säger så, här, nej men det där är väl ändå bara sagor? Nej, lyssna! Överallt i världen så får de kristna lida för att följa Jesus i Afrika, Sydamerika, i Asien. Nu är det vår tur här i Europa. Varför? Det är därför att vi lever i det stora avfallets tider. Det blir svårt. Men Herren är med oss. Och vi ska inte frukta. Jag sitter här nu som en tränare som tränar fotbollslaget. Och tränaren säger till fotbollskillarna, ni möter ett mycket svårt motstånd. Det kommer bli svårt, det kommer bli tufft, ni kommer få kämpa, ni kommer göra ont, det kommer vara jobbigt. Men håll ut. Jag sitter här och säger precis som Churchill sa, inte för att jag tror att jag är något Churchill, men, men som han sa. Det som väntar er är blod, svett och tårar. Jag kan inte lova er någonting annat. Att säga någonting annat vore att ljuga. Men det är vad jag vet, är att Herren har sagt, var inte rädd för vad ni ska stå Herren har gett oss löften att i svåra förföljelsetider så ska till och med ni få gårdar. I svåra förföljelsetider så ska jag ta hand om er, jag ska göra mirakler, ni ska få uppleva ännu mer mirakler under och övernaturliga saker. Inte för att det ska bli lätt bara men Herren har lovat, var inte rädd. Om Herren säger till mig att jag inte ska vara rädd, då vill inte jag vara rädd. Var trogen in till döden. Var trogen in till döden. Så skall jag ge dig livets segerkrans. Var trogen in till döden. Mm. Några av oss måste lida döden. Men då ska du också få livets segerkrans. Du som har öron, hör vad Anden säger till församlingarna. Den som segrar skall inte skadas av den andra döden. Halleluja! Den som segrar ska inte skadas av den andra döden. Det vill säga den som orkar vara trogen in till döden. Den som inte är rädd för vad den ska få utstå. Den som håller ut när djävulen kastar den i fängelse. Eller om du måste lida, av Så skall du få livets segerkrans. Frukta inte var inte rädd. Herren ska bistå oss. Det här gäller bara de kristna som tar Jesus Kristus på allvar. Den andra döden vi läser i Uppenborgsboken kapitel 20 vers 11 och jag såg en stor vit tron och honom som sitter på den och jorden och himlen flydde för honom och det fanns inte längre någon plats för dem och jag, oj, och jag såg de döda höga och låga stå inför tronen och böckerna öppnades. öppnades. Och ännu en bok öppnades, Livets bok. Och de döda dömdes efter vad som stod i böckerna efter sina gärningar. Och havet gav tillbaka de döda som var i det. Och döden och dödsriket gav tillbaka de döda som var i dem. Och var och en dömdes efter sina gärningar och döden och dödsriket kastades i den brinnande sjön. Detta är den andra döden, den brinnande sjön. Och var och en som inte finns uppskriven i Livets bok. Och var och en som inte fanns uppskriven i Livets bok kastades i den brinnande sjön. den som är trogen. Var trogen in till döden. Så ska du få livets segerkans. Du som har öron, hör vad anden säger till församlingen. Den som segrar ska inte kastas i den andra döden. Okej, okay. det här budskapet det gäller bara till dem som vill följa Jesus som har beredd att ge allt. Lyssna på vad jag säger till nu. Och nu ska jag försöka säga det här för att det inte ska bli avstängt 90% av alla svenskar eller man skulle kunna nästan säga världen men, men jag, jag talar om Sverige har och det är kanske vi säger det 15% som inte har av dem så har ungefär det är ungefär 95%, kanske 97% kristna har... Förstår. Och alltså 95% av mina bröder i, i pingsrörelsen har gjort det. Och... Det är bara en liten skara kvar, men om, man, om vi tar den grupp av människor som inte har idag tagit farmakea-dosen. Så det har inte kostat oss speciellt mycket här. Men när det börjar dras, när tumskruvarna börjar dras åt då kommer 90%, kanske till och med 95% av alla de som idag inte vill ta farmakea-dosen kommer att ta den. Därför att man inte orkar, man orkar inte lidandet. Men det är upp till dig! Det, det här handlar inte. Det är inte Gud som har bestämt att det ska vara så, men det är upp till dig! Vill du följa Jesus? Lever du på ett sätt så att himlen är levande för dig? Himmel och helvete! Om du följer Jesus. Och nu säger jag det här och jag vet att många utav er känner er bedrövade och kanske ni som har kanske tyckt om det som jag har sagt förut. Och nu jag, men vad säger han för något? nu? Nu må jag illa, nu, nu må jag inte bra. Var inte rädd säger Herren. Lyssna! Fega människor! Jag är jätterädd i mitt kött. Jag är inte en tuffing, jag är ingen ball cool snubbe. Jag skakar som Paulus han säger, när jag kom till er bröder så var det inte med förkrossande vältalighet och vishet jag förkunnade Guds hemlighet för er. Det enda jag ville veta av när jag var bland er, det var Jesus Kristus och han som korsfäst. Jag var svag, jag var rädd, jag var full av ängslan när jag uppträdde inför er. Och min förkunnelse bevisade inte med vishet. Eller, Och min förkunnelse övertygade inte med vishet utan bevisade med Guds kraft. Tro ska inte vila på mänsklig vishet utan på Guds kraft. Det vill säga, han var rädd men han lydde inte sin rädsla. Han var ängslig, han skakade, han var rädd men han lydde den inte, han lät inte fruktan få styra honom. Så är det med det, var inte rädd. Låt inte fruktan få styra dig. Håll fast vid Herren, han är med dig. Men nu måste vi smaka på det som de, våra bröder och systrar i Asien har fått smaka på. Afrika och Sydamerika. Jag var på stan här förra veckan. tror Jag jag gick jag ville evangelisera lite grann. Tänkte jag Jag bad till Gud, Herre ge mig någon. Jag vill prata med någon om dig Så Jag exploderar, jag måste få vittna. Och den enda jag såg det var en frälsningssoldat som stod och, och samlade pengar. Och Då tänkte jag att jag måste prata med honom lite grann. Jag, jag frågade honom hur, hur känner du liksom, i dessa tider med etiska konflikter och sådär. Jag tänkte på det här med farmakeja-dosen. Då. Och då så, så sa han att ja, men det, det är ingenting sånt där. Jag sa att nej, men vet du inte om att, att de slaktar barn och det kommer från, den här farmakeja-biten kommer därifrån och dödar små Alltså det där, det där är fake news sa han och så vad vadå har inte du tagit farmakeadosen? Jag sa nej det har jag inte gjort. Och så började han skrika på mig. Mitt på stan alltså. Han var en pastor från frälsningsarmen. Han skrev avstånd! Började han skrika. Jag bara så men hallå. Jag men då blev jag lite, lite förvånad. Så där. Jag blev lite glad att det blev lite väckelse. Eller djävulen började vakna till liv. Men sen var han helt galen på mig. Och han började skrika på mig. Och så, vidare. så När jag skulle gå därifrån Så skämdes han ju lite grann, Så grann. han sa Gud välsignelse. Vänja mig om. Så då var jag arg. Och sa, jag vill inte ha din Guds, välsignelse. din Guds välsignelse som accepterar att man dödar småbarn för att man själv ska ha liv. Så gick jag därifrån. Om våra syskon behandlar oss på det här viset, hur mycket mer ska då inte de andra göra det? Eller faktum är att det kanske är våra syskon som, som smädar oss och kommer att skapa. Men var inte rädd. Så budskapet här är, var inte rädd. Du måste gå igenom prövningen nu. Och jag måste säga det här till dig för att du inte ska falla. Du får inte ge efter, du får inte ge upp, du får inte säga som den här brodern sa till mig, jag varit alldeles förtvivlad. Han sa att jag, jag, jag kommer att ta det här om det här kommer att bli så. Nej! Du ska följa Herren och inte kompromissa! Var inte rädd, frukta inte, det är djävulen som blåser upp sig. Han målar mörka mål framför dina ögon. Han, han, han talar vi, listiga, vidriga ord i dina öron. Ge inte upp, håll fast vid Herren. Följ Herrens ord, var trogen in till döden och du ska få livets segerkrans. Och den andra döden ska icke få skada dig. Amen och Amen. Kära vänner, jag hoppas jag inte har varit för hård här nu och skämt upp en. men den poängen är att Jesus är med oss. Han är med oss och han älskar oss. Och vi behöver inte frukta. Jag avslutar här kära vänner. Jag ska kolla in först För det är någon som har skrivit i chatten. Carina ja. Ja så är det. Anna har koll, ett Jo, Jan Sjögren, det stämmer. Men kom ihåg det här, eh, kom ihåg det här nu. Att bli tvingad är inte det samma sak som att... Lyssna nu väldigt noga, Jan och alla andra. När man bli, om du inte vill ha någonting och någon tvingar sig på det. Du blir inte skyldig. Till exempel en kvinna som inte vill ha sexuellt umgänge med någon men som blir våldtagen. Hon blir inte skyldig enligt lagen. Därför att hon ville ju inte men hon blev våldtagen. Någon som var starkare än henne kom och våldtog henne. Därför så blir den här kvinnan inte skyldig enligt lagen. Utan det är den som gör det som är fel. Och på samma sätt är det med oss. Om man med våld blir tvingad att ta sådana här saker så kommer inte vi att bli eh, skyldiga. Men det här handlar bara om dem som... För att om du håller dig nära Jesus då, då talar den heliga Ande till dig direkt. De kommer att säga nej, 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 det här är fel, det här är fel, det här är fel. Ta inte vilddjurets märke. Men om man, om, man in, om man är borta från Jesus och inte förstå, då kan man säga så här, men det är helt okej okay, att ta vilddjurets märke. Och då visar man liksom bara att man är det. Så det blir en åtskillnad av de som vill följa Herren och så vidare. Mm. Ja Älskade vänner Gud välsigne er alla. Herren är med er, han älskar er. Och ni behöver inte frukta han tar hand om er, han bevarar er men håll er nära Herren. Läs Nya Testamentet, läs Guds ord och be och ha gemenskap med bröder och systrar. Eh, nu ska jag säga så här avslutar här, ni som vill komma på en gudstjänst, vi ska ha ett möte här nu, vi ska fira nattvard och ha härlig gemenskap i Stockholms Stockholmstrakten söder om Stockholm. Ni som vill följa med på det mötet, kom gärna för vi har levande härlig musik, vi ska ha nattvardsfirande och vi ska ha förbön för varandra och eh, så ska vi äta härlig eh, risgrynsgröt och jag tror vi får en skinkmacka också men de som inte vill ha skinka får naturligtvis få en vanligt bröd. Snälla älskade vänner, ni är välkomna att komma. Hör av er till mig på telegram. Mitt telegram finns här i kanalen eller skicka ett e-post. Det är nu på söndag klockan 14.00. Men ni måste anmäla er för mig, till mig innan ni kommer. Jesu Kristi frid över er alla, nåd och frid. Här var med er, Amen.